Om ni visste vad många egendomliga husdjur det finns här i landet. I huvudstaden så kan man få se en herre promenera med sin tvättbjörn. En familj på Tyresö håller sig med en schimpans. Nåja, jag känner faktiskt en gosse som håller sig med en helskäggig markatta. En lärare i Ösmo har både trögdjur, bältdjur och flygande hundar, dock inte i skolan. I en eller annan stadsvåning lär det gå omkring amerikanska jättesköldpaddor. Och en boråsare umgås med leopard, lejon och noshörning, var han nu kan härbärgera dem någonstans. Men det är inte de originellaste vännerna bland djuren och djurvännerna som vi ska stanna oss idag. Nej, vi ska istället visa er några av de skyddslingar som vi alla har lärt känna och älska. Vad är det som kommer oss att tycka om ett djur? Varför vill vi offra pengar, tid och tålamod på dessa varelser som vetenskapsmän och filosofer kallar för själlösa? När vi söker uppfostra våra djur så är det väl samtidigt oss själva som vi uppfostrar. Och ett djur som känner sig behandlat med förståelse, det visar själv en alldeles enastående förståelse. Av alla husdjur så står nog hunden i alla fall vårt hjärta närmast. Vet ni om att här i landet så har vi cirka 300 000 hundägare och valpar? Finns det egentligen något rarare? Collin har tjänat oss i tusentals år som vall- och vakthund, ja även som barnvakt. Att den är läraktig, det känner vi från filmerna om Lassie. Och Collins förmåga att hitta hem, den är omvittnad. Det berättas att en tik som såldes traskade hem igen över 25 mil. Det lär finnas en gnutta vargblod hos de här snälla och barnvänliga vovarna. Nåja, man kan ju vara hungrig som en varg åtminstone. Och det är rätt så trångt vid det här matbordet. Men är värdinnan gästfri så löser sig alla problem. Det här är den minsta av alla terriers, Yorkshire-terriern. Jo, visserligen, vi har inte varit erkända som hundras i mer än knappa 100 år. Men istället har vi mer än 100 hår på nacken. Och när vi blir stora, då blir vi blonda, precis som mamma. Säg, hör ni till dem som drömmer om att starta en kennel? Då tycker jag ni ska titta på den här bilden och vänja er vid tanken att ansvara för alla de här små liven. Vem skulle kunna tro att de här fredliga bytingarna härstammar från romerska stridshundar och att förfäderna kallat både björnbitar och tjurbitar? Numera är ju boxen en glad och livfull och öppen familjehund och envis när det behövs. Och det kan nog behövas ibland. Den här boxermamman, hon älskar att åka motorcykel. Hon brukar sitta på bönpallen och bär cykelglasögon. Vet ni, jag förstår att hon behöver komma ifrån ibland, precis som andra mammor. För ända fram till 3-årsåldern är boxern så här lekfull. Det sägs att ingen kan motstå en boxers blick.